Då ska vi fortsätta och då ska vi göra själva modellen som vi ska ha. Det här är ju då bara en aluminiumprofil eller en kopia på aluminiumprofil. Vi väljer en ny kropp sådär, och vi ska hämta hem en annan bild. Vi går upp på arkiv och så importerar vi den bilden som är tagen alltså bakifrån den här profilen. Så där. Vi markerar, dubbelklickar på 2 står där. Det är bild nummer 2. Och den vill jag också jobba i XZ. Vi markerar XZ och så klickar vi på front här uppe. Så ni ser så ligger den precis också bakom. Så vi ska flytta bilden lite grann. Den andra bilden vet ni, den ligger 5 mm bakom. Men den har vi släckt. Så vi ska kalibrera först. Och då vet jag att det här avståndet här uppifrån och ut till kanten är 58. Så vi gör så att vi klickar på skala eller kalibrera. Vi ställer oss ute på kanten här. Och så går vi över till andra sidan och klickar på. Och då ser jag att den bilden är mycket, mycket större. Så vi sätter 58 där. Vi ska trycka OK. Vi markerar den, går in på placement. Och den ska vi också flytta bakåt lite grann. Så vi ser vad vi gör för någonting. Alltså y-axeln. 1, 2, 3, 4 mm. Apply. OK. Då är vi tillbaka att vi ska försöka placera den så att den här lilla aluminium ligger mitt i. Vi markerar 2an bild placement. Och så börjar vi med och lyfter upp den med Z. Så. Och så flyttar vi den lite grann i sidled. Och då ser jag att bilden inte riktigt är 58. Det stämmer inte riktigt. Vi ska ha så 62, 63 kan vi lägga den där. Så vi trycker apply, OK. Vi går in på 2an igen, dubbelklickar. Och så sätter vi kalibrera. Vi ska se, nu kom den lite omlott där. Vi ska göra så här att vi släcker den här lilla profilen. Så där, så vi ser. Dubbelklickar, kalibrerar och så ska vi sätta 60, 64 ska den vara där. Så där. Jag satte lite fel där. Då. Så. Vi tänder den andra igen. Nu vart det bättre, ser ni. Och här kan man ju välja då, om man nu känner att man vill göra den lite mindre, att den inte är för stor så att säga. Vi ska justera lite grann också. Vi dubbelklickar och så pitchar vi lite till. Någonting sånt där ser bra ut. Så där tycker jag ser väldigt bra ut. Och då trycker vi apply, OK. Nu kan vi släcka 2an så länge. Släcka bilden, förlåt. Vi skapar en ny skiss. Och den vill jag också lägga i XZ. Vi hämtar de här klassiska verktygen vi har haft. Vi ritar först. Jag ändrar mig lite grann. Vi ska använda ett annat verktyg som heter, och nu ska vi använda då ett annat verktyg som här heter det då Polyline istället. Och den har lite fler beteenden. Man kan växla nämligen olika aktiviteter i den här. Så om du klickar på den och så börjar vi här nere och så drar vi upp dit exempelvis. Sen vill jag ha en båge här runt.
Och då ser du själv lite grann vad som känns bra. Där blir det en rätt så fin båge. Klicka inte utan tryck M. 1, 2 och 3 gånger. Och då ser ni det här lilla hjälpsträcket där. När vi ligger horisontellt. Och så kan man gå ner. Det här är inte katastrof. Så känner du att du inte har prickat rätt riktigt här uppe. Så kan du göra så här. Att du ställer dig där du vill att den ska vara. Klicka inte utan tryck M. 1. Ser ni? Då kan du placera den där du vill ha den. Och där. Och så går vi ner dit. Känns det som en fin båge. M. Och så vill jag ha den där. En gång bara. 2 gånger. Där. Vi kan zooma in lite grann. Och här ska jag ha en liten båge bara. M. Där. Och så går vi hit ner. Där ställer jag mig där. Vi ska ha en liten avrundning där. Så. Och så går jag ner dit. Ställer mig där jag känner att här blir jättebra. Och så klickar man M en gång. 2 gånger. Och då kan man placera den man vill. Och så avslutar vi där. Och då ser ni här. Ligger man inte horisontellt eller vertikalt där. Så får man en liten snedvinkel. Men då ställer man sig bara där man vill ha den. 2 gånger. Och sen använder man det här återigen, tangent. Och se till att de blir lite snygga mot varandra. Där blev det tokigt, ser jag. Vi tar den och raderar den. Och vi plockar ihop de här 2. Så. Och så tar vi tangent. Vi fortsätter ner. Snyggar till dem. Vi tar bort den där. Så gör vi om det lite grann. Vi kan hämta det här lilla verktyget och så lägger vi till en snygg fin båge där. Och tangent. Och tangent. Så. Kan man flytta ner de här strecken man vill också. Så att det blir snyggt. Och där spelar inte så stor roll egentligen där. För att det här är då din egen lilla pryl du ska bygga. Det behöver inte vara exakt som den här. Vi tar tangent igen. Där känner jag mig nöjd hittills. Nu kan vi markera samtliga. Klicka på den vertikala och så kopierar vi över. Vi tar det här lilla verktyget igen och så går vi över dit och så gör vi en liten fin båge där. Och vi ser till att de är snygga mot varandra. Så. Och här ska vi då ha ihop kopplat. Klicka på punkt mot punkt och markera dem. Och så lägger vi den på strecket där. Där har vi skapat nästa skiss. Och vi trycker close. Vi kan släcka bilden. Sådär. Och markerar vi sketchen. Och så paddar vi ut den också. Och den vill jag att den ska vara 35. Där har vi nu första eller andra blocket som vi har byggt.
Nu kan vi tända den första som ser ut så där. Och då ska vi gå in i en ny fas. Vi ska byta arbetsbänk till något som heter part arbetsbänk. Och den har vi där. Det är lite andra verktyg som ni ser. Men den har den för att vi kan klippa ut och göra boolean operation och lite annat. Och där har vi nu 2 block som vi ser. Vi har lägger man musen över så ser vi att vi har en aluminiumprofil, en kopia, och så har vi då ett block. Går vi runt och tittar så ser vi att aluminiumprofilen, den går hela vägen rakt igenom. Men här ska ju vara tätt. Och det gör det att vi ska ha, här ser vi att den ligger ända längst bak. Om man lägger musen över så ser man. Men vi vill att den ska vara ungefär 3-4 millimeter in. Och då tar man den, högerklickar, omvandlar. Och här uppe ser vi då till vänster så står det 3 millimeter vid stegflyttning. Och det sätter vi 4 millimeter. Och det gör det att när jag flyttar den här nu så flyttar den 4 millimeter vid varje gång jag klickar. 1, 2, 3, 4. Alltså 4, 8, 12, 16 och så vidare. Utan vi ska bara klicka en gång. Då ser ni att då kommer den ligga här. Så lägger jag musen över nu så får vi en liten bakstycke på den här lilla kuben också. Och då gör vi så här att man väljer först den delen som man vill ha kvar. Den som vi ska fortsätta jobba med. Och så väljer man till slut den som man vill ta bort. Så vi klickar på den. Håller kontroll nedtryckt och klickar på aluminiumprofilen. Och så går man upp till de här klippverktygen här ser ni. Här betyder det att man smälter ihop dem. Här betyder det att man klipper ut. Och där är man förenar till en hel del. Så vi väljer klipp. Så där. Då har vi klippt ut vår aluminiumprofil. Och så får vi en jättefin liten detalj med bakstycke. Vi ska göra en liten annan grej här. Nu ska vi gå tillbaks till part design igen. Och då händer någonting i och med att vi har haft 2 stycken kroppar förut. Vi har gjort en boolean operation. Det betyder att kroppen är borta här. Och då väljer vi en ny kropp. Vi tar den här cut som är det sista vi har gjort och flyttar in den i bodyn. Så där. Och då heter den Base Future, den nya delen. Högerklickar och så kan vi döpa om den till MUF. Så har vi fått ett namn på den. Sen ska vi passa på att runda av kanterna här baksidan. Det kan vara svårt att göra sen när man har börjat klippa ut mer. Så vi tar det på en gång. Markera den ytan som du vill göra avrundning på. Antingen så kan man fasa eller avrundning. Och jag väljer avrundning i det här fallet. Och det ska vara 2 millimeter. Får vi en snygg bakstycke på den här delen vi har skapat. Nästa moment är att vi ska ta och runda av den. Alltså vi ska klippa en liten backe upp här. Här sitter ju då som ett litet skydd ett cykelställ, vilket gör att det lutar lite uppåt här. En liten släde kan man säga. Och då ska vi göra så här. Vi trycker OK först. Att vi ska ta fram någonting som heter datum plane. Alltså man ska flytta referensen. Man ska använda det som en referensplan. Och lägga skissen på. Och
Då gör man så här att man väljer Datum Plane. Och så står det markera här uppe. Och jag vill lägga den på den här ytan. Vi ska bygga en skiss där vi ska klippa bakåt. Så jag klickar på den ytan. Och då lägger vi alltså referensplanet där. Vi ska luta det lite grann. Därför att skissen vi kommer att göra kommer att klippa snett bakåt. Så vi ska vika det här lilla planet. Så vi trycker OK. Markera Datum Plane och Attachment. Och då ska vi rulla runt X-axeln. Ska se om det var X. Just precis. Vi ska sätta front och ser vi här. Vi ska flytta fram det lite grann. 7 millimeter kan vi ta där. Och så trycker vi på. Vi ska se, vi ska flytta in där kanske. Nej, men det blir bra. Och så trycker vi OK. Så där. Då har vi skapat en yta som vi kan lägga en sketch på. Vi markerar den ytan och så lägger vi en ny sketch där. Och då ser vi att det lutar lite grann. Nu ska vi använda ett litet verktyg som heter Polyline. Och Polyline är ju då, det finns lite olika sådana verktyg. Här ska inte jag gå in för mycket. Jag är lite osäker på exakt hur man använder dem. Jag vet hur man använder B-spline. Och sen finns det då lite olika här. Periodisk B-spline by knots. Vilket innebär att om jag lägger 4 stycken där och högerklickar så binder den ihop de här jag har gjort. Fast inte, den tar alltså den sista jag gjorde och klipper ihop det med den första och då får man en båge. Väljer man då en annan, vi väljer B-spline och gör så och trycker högerklickar så får jag det jag har gjort bara där. Så jag ska inte gå in för mycket på det för där är jag lite handikappad. Men vi fortsätter att jobba utifrån det jag kan. Close. Vi ska titta på. Vi ska ta bort den där bara. Sådär. Utan vi ska jobba med den här B-splinen som jag är van med. Och då börjar vi. Här uppe börjar vi. Och så går vi ner och lägger några stycken. Så lägger vi dem så här. Och så kopplar vi ihop dem där. Ska vi se, vi ska ta och lägga ihop dem där två. De landar inte tillsammans där. Nej, det gick inte. Ska vi se. Tar och ångrar. Så. Konstigt, de blev inte ihopkopplade i alla fall där av någon anledning. Vi raderar den där. Och så ska vi se om vi kan plocka ihop dem nu. Nu gick det bra. Det satt en låsning som gjorde att vi inte kunde. Och nu ska vi göra den här lilla släden. Och så kan man då snygga till den lite grann så att det blir hyfsat lika. Här kan man göra bara halva och kopiera över på andra sidan också. Det går vilket som där. Men jag ska försöka att få till hyfsat snyggt. Det finns en liten detalj jag ska visa här också. Och så fortsätter vi på andra sidan. Ska vi se om vi får till dem hyfsat. Här ska jag nämna om en liten
grej till. Och det är så att om jag nu har lagt några stycken och jag vill ha en till här. Jag känner mig inte riktigt nöjd med antal ploppar. Då markerar man den här B-spline. Och så här har vi då, det står plus not. Eller insert not. Och då när jag kommer hit ser ni, så ligger det en och släpar där. Och när jag klickar på den så lägger jag en till där som jag kan jobba med. Då är jag nöjd. Så där tror jag ser hyfsat bra ut. Och så trycker jag close. Där har vi vår lilla skiss. Vi kan släcka datumplanet. Markera den lilla B-spline vi har gjort. Och så använder vi då det här klippverktyget eller ficka eller pocket. Då klipper vi där. Och sen kan man då välja, här har han börjat klippa ut, han klipper 5 mm default. Men vi fortsätter och klipper ut genom alla. Där har vi fått vår lilla släde som ni ser. Och det var ju snyggt och fint. Och nästa moment är att vi ska klippa den lite snett. Den här. Och då är det så här, vi ska börja med först att ta bort den här delen. För den här ska vara en sticka ut som ni ser på bilden här. Och då gör vi så här. Vi trycker OK först. Att vi godkänner det sista vi har gjort. Jag vill lägga skissen här framme. Vi markerar den. Och så lägger vi till en ny skiss. Och den ska vi då använda det här verktyget Polyline. Och då börjar vi här uppe. Och så lägger vi igenom den här kanalen kan vi följa. Ska vi se så vi inte träffar våran detalj vi har gjort. Och så rakt upp där. Och så går vi runt så. Och trycker vi på close. Och där klipper vi också ut. Och vi ska gå in till det här mitten ungefär. Så 16 mm går vi in och trycker OK. Då ska vi ta och skära av den så att han får en sned kant så där. Och då gör vi så här att vi tar en ny skiss och den lägger vi då i YZ. Vi använder den här visa snitt så vi kommer ner på den nivån. Och sen ska vi då göra en liten linje därifrån. Och så går vi dit. Vi ska se hur det ser ut på framsidan. Vi kan gå ner och skära den så. Vi klickar på front. Och tar vi en linje till. Går vi upp dit. Och så går vi ner till den här. Och så tar vi bort den. Och trycker på close. Och där har vi nu skapat det här lilla klippverktyget. Vi markerar sketchen. Och så använder vi pocket. Vi väljer symmetriskt. Och genom alla.
Där har vi fått den och det blev väldigt bra där uppe. Där har vi nu vår lilla detalj till den här profilen till cykelstället. Jag kommer att skriva ut den och så ska vi titta på hur den blir sen när den blir klar. Jag har även skrivit ut den här lilla aluminiumprofilen så vi kan testa och se att det fungerar. Så jag återkommer när vi har skrivit ut detaljen och så ska vi titta på den, hur den blir. Då var jag tillbaka igen och då har vi skrivit ut några stycken sådana här detaljer. Och jag har skrivit ut den då i 2 olika material. De blev rätt så identiska som ni ser. Jag fick alltså en uppgift att göra den här lite längre så att den får lite mer stöd på aluminiumprofilen än en kort. Så därför ser den lite brantare ut eller lite mer sluttande ut än vad den där gör. Den här är tillverkad då i ett material som heter TPU, ett mjukare material som man då som är lite mer elastiskt så här. Och det gör det att när man ska trä på den här på en aluminiumprofil så finns det lite space. Alltså lite marginal. Ungefär som man trär på en gummipackning på någonting så finns det space. Det här materialet är PETG som är då mycket hårdare, vilket gör att passar inte profilen riktigt här. Den måste vara exakt för att den ska passa. Och kan bli lite lös också att sitta på. Nu kan man även göra ett litet hål här så man kan skruva en skruv så att man så att säga fäster den lite mer. Så de här 2 ska jag skicka nu till min kompis och få se vilken av dem som passar. Och passar det då så skriver vi ut en 6 stycken sådana här till honom. Så det har varit jätteroligt att ni har lyssnat och vi fortsätter med nya produkter nästa avsnitt och jobbar med lite olika arbetsbänkar. Så tack för att ni har lyssnat och så hörs vi igen. Hej!